Nej men hej Ingvar. Ja, jag sitter ute i skärgården. Vad gör du? Nej men, var på en fest med 50 pers. Ja, men du måste därifrån Ingvar. Ja, det måste du. Ja, vad då är det hela partiet? Ja, varför inte jag bjuden? Men kom ut i skärgården istället. Ja, jag sitter här i en fin sommarklänning. Hälsa Göran. Puss på dig.